Förra året handlade vi kosmetika och hygienprodukter som hudkräm, hårfärg, tvål och smink för 15 miljarder kronor. Jaha. Svenskarnas konsumtion av kosmetika och hygienprodukter till exempel hudkräm, hårfärg, tvål och smink, då, har alltså ökat. Men ja, det säger mig ingenting. Vad var det? 15 miljarder? Det som, jag hör, det, som det säger mig i det här är en vackrare och mer väldoftande befolkning. Men det finns väl som vanligt en mask i äpplet? På Naturskyddsföreningen menar de att det kan få stora konsekvenser för miljön med mer utsläpp av kansogena och hormonstörande ämnen. Mm. Aldrig får man vara glad. Aldrig får man vara fin. <laughs> Den här ökade konsumtionen är farlig för miljön. PGA, ökade utsläpp. Och försäljningen av exakt vilka produkter är det då som har ökat? Marknaden kring hudvård för män, munskölj och spaprodukter Mm. Så om man som brukligt är ska leta upp en konsument och ifrågasätta dens konsumtion istället för att leta upp en producent och ifrågasätta dens produktion så är det alltså konsumentgrupperna som borde stå i fokus eh, är de som konsumerar hudvård för män, munskölj och spaprodukter. Alltså män som är säkra i sin sexualitet och medelklassföräldrar som pausar från livspusslet genom att åka till ett spa och sänka ner sin lekamen i något riktigt obskyrt, typ badsalt från Himalaya. Men att detta är konsumentgrupperna, det hindrar väl inte en reporter från att springa fram och trycka upp en mikrofon i ansiktet på en tonårig tjej och fråga henne hur hon sminkar sig. Jag tror inte vi ungdomar tänker så mycket på miljön, utan vi är nog bara så fåfänga att vi ser snygga ut. Tyvärr. Jag handlar rätt mycket. Jag sminkar mig varje dag, med i alla fall mascara. Mm. Paus för att förfäras. Fördöma. Den här tjejen använder alltså mascara varje dag. Som en, som en... Som en dålig kvinna. Om ni fattar vad jag menar. Mm. Jag menar hora. Och hon bryr sig inte om miljön. Hon vill bara se snygg ut. Mm, Nanna, älskar man inte bara det här kvinnor som gör fel? Speciellt genom att sminka sig och försöka hålla på att vara snygga. Vi har ju sagt det en miljon gånger, tjejer måste absolut vara skitsnygga men får absolut inte försöka vara skitsnygga. Hur svårt ska det vara att förstå, ni ska ha bra gener tjejer och inget annat. Det måste vara liksom tuvan nu vottning. Ni ska ha smal midja, pigga bröst, en klädsam rådnad och av naturen givet ljusblont hår som gärna ska spela lite kring ansiktet som om det blåste en svag vind hela tiden. Jag vet inte exakt hur ni ska fixa det där med vinden när ni är inomhus, men något kan ni väl hitta på. Mm, smink. Hur länge man än sätter sig ner och tänker så kommer man inte komma på någon konsumtion som är så onödig som smink. Det är klart att det inte är mer onödigt att, vad vet jag, bo ensam i 15 rum och kök. Eller att åka stadsgip mellan sin lägenhet på Östermalm, sitt kontor på Östermalm och sina Rotary-möten på Östermalm. Jag undrar en sak, varför, varför listar aldrig tidningarna klimatsmarta råd som är så här? Visste ni där hemma att en riktigt stor miljöbov, det är ju det här med att ha ett multinationellt företag med fabriker runt om i tredje världen som pumpar ut gift i lokalbefolkningens dricksvatten. Avveckla dina, dina fabriker redan ikväll, kanske medan du tittar på tv eller borstar tänderna. För att inte tala om energislukande en olja. Visste du Nanna, att om alla VDar för alla oljebolag skulle borra upp hälften så mycket olja som de borrar upp nu? Då skulle vi minska världens oljeförbrukning med 50 procent. Alla kan vi bidra och göra en insats för klimatet. <laughs> en kan inte göra allt, men alla kan göra något. Många bäckar små. Mm. Det är en sån underbar mediedramaturgi det här med sminket. Framförallt för att män inte behöver ifrågasätta sin livsstil ett skit. Män som, som bekant, i alla samhällsklasser släpper ut mer koldioxid än kvinnor. Äter kött när kvinnor äter vegetarisk. vegetariskt. Åker penisförlängare när kvinnor åker kollektivt. Och så vidare. Men om man nu ska prata om smink som industri. Varför handlar det aldrig om det vidriga i att profitera på att kvinnor hatar sina kroppar, bla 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 bla. bla. Djurförsök. Djurförsök. Utan att det alltid ska koka ner till den här enskilda lilla tonåringen som ska stå och bekänna som en bikt att hon använder mascara varje dag. Jag säger så här Kom tillbaka till mig när det är sån här stämning. Att jag kan gå in på en bar med två centimeter grå stubb rakt upp från huvudet, lite fjunig tjejmustasch och en oformlig t-shirt och ett par 20 år gamla jeans. Och att det bara ramlar unga vackra män vars mm. högsta önskan är att äta min rosa taco över mig. Kom tillbaka då så kan vi prata. Men som ni kanske vet är det lite mer sån här stämning nu. Om en kvinna låter det i håret som Spoilervarning! Växer i kvinnors armhålor. Vara kvar i sin kvinnoarmhåla så blir hon löpsedelsmaterial för alla tidningar i Sverige samt dödshotad. Vi snackar historiens största fall av damned if you do damned if you don't. Men det är väl klart att alla tjejer ska förhålla sig det, till det på ett balanserat och sunt sätt. Lycka till med det tjejer!